ska prova den. Ja, kan vi prova. Ja. Vi har ju varit inne på den här artisten innan. Ja. Och lite av vår favorit. Stackars styrman Karlsson hade otur. Skulle gå på flottans fest igår. Vad skulle han göra? När han skulle snöra på sig skorna. Vad hände? Måttade han fel med sina tår. Han satte foten i en potta. Hon kunde inte komma loss. Aj, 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 aj. Hans fot var storligt 48. Ja, det var allt för stor förstås. Vad gjorde han då? Ja, han putsade upp den med skokräm. Varför? Så att den glänste blank och fin så det. Oh. Och sen på balen sågs han dansa. I vad då? Ja, med sin sko utav porslin. Han var ett geni. Ja, han hade foten i en påta. Och så han svängde sina ben. Hur svängde han då? Så bra att chefen för vår flotta. Vad gjorde han? Ja, han utsatte Karlsson till att bli kapten. Ja, så är det.